100 Jenny Olsson, teamreform Västerås. Nummer 112 Marie Siljeström, Rosell Gym i Ekerö. 103 Michelle Servasos, vinnande från Puttase Helsingborg. Nummer 104 Anna Pettersson, team Pepsi Power Stenkullen. Och 105 Susanne Pettersson, team Pepsi Power Stenkullen. Välkomna upp tjejer. Wow, hur många det var. Ska vi se, jag syns inte, jag är här bakom, existerar. Domarna tar en första tid på alla. Då ska vi se. Om domarna ser alla. Jag håller mig här bakom så inte jag står i vägen. Första intrycket är väldigt viktigt. Så. Nu ska vi se. De vill ha mig här någonstans. Tack. Så en halv cirkel gärna, tack. Så vi ser. Det är bra ut, Jonna! Så kommer ni fram lite grann, tjejer. Domarna sitter där. Det är där ni ska visa er för. Så lite längre fram. En runda. Där, perfekt. Så, lite där, perfekt. Alldeles jättebra. Bra. Så, nu står de perfekt. Håller vi tjejerna här en liten stund på domarna. Första intrycket här. Och domarna sitter på, alltså på första raden. Det är de ni ska visa er för. Ska vi se. Har ni någon favorit i den här linen? En kvartsvänning till höger, tjejer. Magen också. Tar vi en kvartsvänning till höger igen. Visar ryggen. Håret. Bra jobbat, tjejer. Håll där. Visst är de fina? Ja. Tryck i häcken. Snyggt, Jonna.
En kvartsvända till höger igen. Och en kvartsvända till höger igen, ansikte mot domarna. Så roligt! Förlåt! Jag får med axlarna, Jessica. Domarna tittar och noterar. Så ja! Så, då har domarna tittat och de här tjejerna kommer tillbaka alldeles strax igen. Så tack så mycket tjejer, då kan ni gå backstage. Kan ni ta den vägen?